Vad är det som är läskigt? Allt. Allt? Fan, det är en säker död. Det här kommer att gå fort. Det blir så roligt det här. Ja. Orientera, vad säger du? Det är läskigt också, tycker jag. Full power! Ja. Det här blir perfekt! See you on the other side! See you on... Bye bye! Och håll gärna i T-handtaget där uppe. Det är jättebra! Här kommer nästa man! Och nu har hon fastnat i valsen där, ser ni det? Paddla! Paddla! Paddla, annars dör du! Du dör! Kom, kom igen! Nej, du kan inte ligga där! Jag filmar hon. Lycka till, Ino! Paddla, mamma! Paddla, mamma! Kör på! Okej! Yeah! Snyggt! Ska jag alla... grej! Åh, oh, hej! Håll i padden! Ja, det är bra! Kung! You can do it, man! Ska vi se om du överlever? Du står och skrattar alldeles nyss. Hur fan ska det gå nu? Här kommer han. Like a king. Inga problem, inga problem. Försök att ta dig ut lite då. Ta dig ut lite. Ja, det går inte. Nu kommer in. Håll i det bara! Ja, det är bra! Suverän! Så jävla bra! Vilket jävla kaos! Okej! Okay. Good luck! Upp med röven! Juhu! Det blir perfekt! Han kommer en. Ja, det är bra! All right! Switch! Happy, happy! Hur var det här då? Det är fint. Var det? Lätt som en plätt. Ja, det vet du fan. Ganska spännande va? Det är svinroligt bara. Ja. Det var ganska lätt att paddla då. Var det? Ja, faktiskt. Det här är som är så jävla kul. Det ramlar. Det här är min kungligt alltså. Ja, bra. Tack för idag! Ja, tack.